Are you ready, guys? Are you ready? Ja. Vad fan vill ni? Fri när jag vaknar, jag är fri när jag målar. Jag tycker frihet, det har ingenting med mitt måleri att göra. Det är ett sätt att uttrycka mycket vad jag har inom mig. Men det är jävligt kul. När man var fotograf och kommersiell fotograf, då var man ju mera styrd att det skulle se ut på ett visst sätt. Man visste ju ändamålet med bilden. Här ska du inte vara styrd. Här ska du bara öppna upp dig och inte vara duktig inför andra. Jag vill uttrycka någonting och det börjar närma mig, tycker jag, när man... När jag gör mina tavlor nu, nu säger de mer än tidigare. Du söker någonting så undermedvetet som du har inom dig hela tiden som kommer fram. Det är inget planerat utan den finns där. Det börjar mycket där att man vill se vad man kan först där och med färgkombinationer och sånt. Och sen när man går vidare från det och släpper det så blir det ju... För min del känns det som ett djupare så här, kontakt med sig själv, vad man vill göra. Min idé med promen där Egel att bygga upp det som ett galleri och ha en galleriverksamhet där samtidigt som jag kunde sitta och måla där. Det är ju mindre yta, mindre grejer man gör och mera noggrannare saker. Ja, idag är det som konst kommer i sista hand. Okej, visst, vi ska ha en utsmyckning här. Ja. Och vi ringer någon som kan göra en staty i koppar här och så ställer vi dit den. Det är ju alldeles för sent. Alltså den ska ju integreras med arkitekter, med samhällsbyggen. Och det har ju otroligt stor påverkan tror jag, på det offentliga rummet, att man trivs där. Annars blir det ju såna här gråa förortsmiljöer som är stendöda, som inte funkar. Det måste ju vara ett liv där, en mening med liksom, att vakna på morgonen och se någonting bra. Vad finns det i ditt hus där du bor? Det är inte så mycket. Det är den där hissen som pratar med dig ibland. Det är fattigt tycker jag. Bullerholmen, det är en gammal fiskarbondgård som ligger på en ö ute i skärgården. Där finns ingen elektricitet. Det finns vattenpump på gården och det finns en jävla fin natur. Man verkligen får inspiration i den tomheten och där kan man hitta kraft tycker jag.